fans. Hur går det? Det är värsta snut. Tjena hörni! Hur fan, nu är vi tillbaka och... Ja, ni får säga, är ni trött på att se mig i en jävla bil hela tiden? Tror ni får köpa det bara? Jag älskar att åka bil. Speciellt bussar. Nu åker jag Iveco här. Fan, den här gick lite godare än andra skiten vi åkte i. Men den höll ändå. Ja, vad händer i den här videon? Vet inte. Det är det som är det fina med mina vloggar. Ibland vet man inte. Jag börjar bara filma och så får det landa vart fan du vill. Jag är på väg långt bort nu till att börja med. Tänker inte säga vad jag ska göra. Det kommer, tänker jag. Ilona är inte med. Ilona höll ju på att ska bli arkitekt, så hon har jävla massa pluggning att göra. Hon får vara hemma och göra det. Hon har gjort det typ en vecka. Vi har inte gjort ett skit nästan sedan vi kom hem från Polen. Hon har bara pluggat och jag har tagit det jävligt lugnt. Så klockan är typ 9-10 på morgonen. Det är dimmigt och kallt här på västkusten. Ja, bra. Jag har bra känsla för den här dagen. Kan bli nocco nu på någon mack här. Och sen, hörni. Jag förstår att ni hatar när det bara filmas. Mer och mer och mer i den här jävla bilen. Men en grej till bara. Nu lyssnar jag podd. Och jag har ju mina favoritpoddar, men jag vill gärna veta, skriv i kommentarerna, vad fan lyssnar ni på? Jag är ju en mordkille, måste vara riktiga mord, så där påhittad skit, det fattar jag inte hur folk kan lyssna på, det är ju helt värdelöst. Rättegångspodden, En mörk historia, de är ju bäst, helt klart. Förut, för något år sedan, fanns det en podd som hette Spår, som var det sjukaste, med Anton Berg heter han så, och någon mer. Helt sinnessjuk podd, jag vet inte, alltså deras avsnitt var ju så här. Jag tror till och med de var med och hjälpte till så att någon fick resning i ett fall. Kaj Linna i Karla Marks mordsfallet, skitsamma. Sen är det Alex och Sigge, Filip och Fredrik. Ibland lyssnar jag på snutsnack, men de spolar alltid fram tills polisen ska tala om han har liksom för speciellt fall som han kommer ihåg, för det tycker jag är spännande. Ni som inte har podd med, ni hänger inte med bara, det är så, ni hänger inte med i svängen. Nej men bra, skriv vad ni gillar, kanske jag ska lyssna på något av era skitpojt. Åker vi snart över gränsen här från Värmland till Dalarna. Satt det där värmländska där, vänta. Karlstad, prata lite som att de är koko i huvudet. Karlstad, solen skiner alltid i Karlstad. Det är Nej, nu vart det göteborgska, skitsamma. Åker över... Nej! Så, och Dalarna, det kan jag, de pratar så här. Nu hörde jag, kan jag berätta en grej. Nu är vi i Torsby, som är känt för... inte jättemycket. Raggarbilsträffar och de har en skittunnel. Men det finns ju mycket om, för jag har varit runt mycket och kört crossshower överallt i hela Sverige. Så jag har mycket såna här historier att berätta. Min flickvän är säkert inte så jävla imponerad längre, för hon har väl fått höra dem här om och om igen. Men ni har inte fått det. Så nu, här i Torsby i alla fall, uppe i en bergtäkt här, har jag kört show. Crossshow alltså. Kört på Svenska rallyt, som alltid har gått här i Värmland tills nu då det går i Umeå framöver. För det är alltid snöbrist här, så att det går inte längre. Jag har kört där 3 år tror jag. Så vi körde in i Karlstad och här uppe i Torsby. Och då träffade jag Carl Philip, lillkingen, lillprinsen, lillkingen. Prinsen Carl Philip, han är ju hertig av Värmland. Plus att han är väldigt bilintresserad, så att han brukar vara där på Svenska rallyt. Och han, jag träffade han klappade mig på axeln och tyckte jag var duktig. Och Olle får klippa in i bild här, jag har med honom. Det ser ut som att det gick jättesmidigt till när jag skulle gå fram och ta kort med honom. Men jag höll på att bli nersparkad av Säpo. Så klipp in den bilden, så åker vi vidare. Nu ni, jag har varit inne och köpt lite godsaker så jag klarar mig. Tutti frutti är bra att ha. 2 jävla klubbor, chuppa chups måste det vara. Och sen, hockeypulver. Den är viktig. När man börjar känna att man börjar bli riktigt jävla trött, då sväljer man hela skiten. Då går det åka 50 mil till. Sen, då åker man dit, kommer man till... Det är Värmland i alla fall. Fan heter det. Det är en skidort. Där körde jag på ett rådjur för något år sedan. Utav helvete. Jag höll säkert 120 blås. Jag hann inte bromsa en skvätt ens. Jag har aldrig sett ett djur flyga så långt. Och jag tänkte ju bara så här att, ja, det där är ju kört. Och jag kollar bak liksom. Och... Fan, alltså den skulle upp, vet du. Den dog inte. Det är det som är så sjukt med djur. Vilken jävla instinkt de har att de bara ska iväg från faran liksom. För en människa, om man kör på en människa i 120 blås, så liksom får man ett sånt slag mot huvudet så att du kommer ju däcka tills du dör, förstår du?
Fan, vilken jävla info. Det är min egna kalkyl det här. Det är lite, kanske inte jätteroligt att sitta och tänka på. Men nu, det här dök upp i mitt huvud nu. Så att, då får ni veta. Rådjur eller djur överlag, det blir ju inte så med dem. Så att, ja, det, jag fick springa ut där på åken och... Yes. Gjorde det man behöver göra. Skadorna på djuren, jag har bild på det här. Olle kan klippa in det. Nej, nej, det kan han inte. Ja, helt otroligt hur ett djur inte bara dör när det ser ut så. Alltså, det är hemskt. Jag mådde piss. Alltså, skjuter djur och rådjur och grejer. Och jag mådde piss över det också i och för sig. Men köra på ett djur, fy fan vad är det? Jag mådde så dåligt länge alltså. Jävligt bra väder. Yes folks, we have arrived at our destination. Och kolla här, det är is hela jävla gården som vanligt. Det här är mitt hus. Åh, fy fan vad drygt. Fan vad snö. Det här är anledningen varför jag inte bor här längre. I alla fall, det här huset, det ska säljas nu så att jag måste tömma ur garaget. Så det här ska bli skönt att bli av med det här. Jag är klar här i byn. Been here, done this. Oh, helvete vad halt. Ska ni väl se vilket jävla elände det är i garaget. Fy fan. Alltså, ja just det. En gräsklippare. Titta på det här. Det här är lite tragiskt. Alltså... Det är lite tragiskt, men så här blir det ibland i livet. Det stängs dörrar och det öppnas nya. Det är ingenting att hänga läpp för. I slutändan kommer det bli bra, hoppas jag. Fy fan, vad med skit det är. De kommer kasta allting. Jag var det här två gånger innan och bara tänkte bara, men nu tar jag med mig allting härifrån liksom. Så står jag här och bara, nej, inte idag. Och så åker jag bara ifrån. Min hjärna är inte till för sånt här, för att jag kan börja ha värsta tanken här att jag ska massa påsar för sopor till exempel. Så börjar jag plocka 10 minuter kanske, sen kan jag hitta ett Gameboy mitt i allt här. Och då sitter jag och tänker att jag ska lösa ut det jävla spelet istället för att städa. Ni känner säkert igen många, men nu ska vi fan få det här att hända. Verktyg, åhästestol. Den här blir ju helt jävla mygräs. Just det, dammsug. Målarfärg. Åh, fy fan, vilken skit. Loppis hade vaknat. Jag slänger allt, ja. Originalgrejer till KTM. Åh, jävlar. Hallå, Jona. Loppis i Malung. Klockan 15.30. Kom hit, hej. Jag måste ta tag i det här. Ser ni någon skillnad, eller? Dyngsvettig. Jag har kört som jävla iller i... Bytte kläder gjorde jag också. Det är bara kasta det mesta, jag märkt. Man skulle ha haft loppis, ska man ju tänka på tidigare. Ja, vet ni vad? Jag fortsätter. I did it! Finally! Så skriv i kommentarerna om ni också är en sån person som liksom så här skjuter på allt till sista sekund. Sen så bara, ja nu måste jag göra det och lösa det på något vis. Så gör man det. Sån är jag. Det är alltid bra. Ja, hälften är sopor. Ni vet vad jag sa. När det börjar bli jobbigt, då vet ni, då har ni den här till hands. Sen vet inte ni vad det är här. Det visar jag inte. Åh! Nu när jag ska visa något jag har längtat efter och sett fram emot sen jag hyrde den här jävla bussen. Nu ska vi se. Som ni ser då, så har jag hyrt en buss från OKQ8. Svindyrt. Jag vet inte, jag fick för mig, nu ska jag tanka den här OKQ8-bilen på alla andra ställen än just OKQ8. Jag vet inte, och vad får jag ut av det tänker ni? Ingenting. Men jag tycker sånt där är kul. Jätteroligt. Nu börjar vi med Prim. Sen får vi se vad det blir. Jag återkommer. Ja. Finns det något värre när spärren inte fungerar? Det funkar att spruta rätt ut så här. Oh! Det funkar jättebra. Det är värre än att vaska dompa det där. Jävlar. Det var onödigt, men nu vet jag nu att det går. Så att jag kommer inte försöka igen. 5 timmar och 30 minuter, 03.59 är framme. Let's go, jag har inga problem med att köra bil. Här har vi Ingo. Yes, Ingo. Kolla. Vad i helvete. Alltså, ni kan se den som en recension. Vilka mackjävlar som har spärren fungerande. Det borde vara, inte dödsstraff, men 15 liter, det räcker. Pumpmunstycke läcker. Spärren funkar inte. Munstycke läcker. Ingo. Och då menar jag såklart bensinmacken Ingo. Inte Ingo Johansson. Han var king. OS-silver.
någonstans, jag vet inte. Titta vad jag hittar. En sån här liten, liten joker. De dyker inte alltid upp, men bam! ST1. Jag vill tanka in någon liter. Fy fan, det här går bra. Fan, vad är det här då? Så, ST1. Din ex. Det var ditt ex och inte mitt ex. Fan, vilka jävla konstiga macka jag lyckas. Bara stå där och hålla eran käft. Ja, jag vet att ni tänker så här, vad fan fan ut av det där liksom 2-3 på natten, men... Jag går med bara fan på att när jag lämnar tillbaka den här bilen ska den ha diesel från alla konkurrenter i sig. Din ex känns ju rent spontant som att den här spärren kommer inte funka. Nej, titta! Nej, det ska de fan ha. Kan de fan inte ha ett munstycke som det finns spärre på, då ska de fan inte, då ska de fan inte ha någon. Då ska jag inte köpa någon diesel av dem här. Då är det bara så. Fy fan! Skäms på din ex. Det där ångrar jag att jag åkte in här. Yes, International Diesel Service. Nej. Det är för tuffa grabbar, det känner jag på mig. Den får lastbilarna ta hand om. Jag tar tanka! Det här gick bättre än vad jag trodde. 03.03 och jag är ute och letar mackar. Tanka är en av mina favoriter, måste jag fan säga. Tanka är, jag gillar bäst. Tanka är bäst. Du får väl käka upp nu när spärrjäveln inte fungerar. Skriv under här, vad gillar ni för tankstation? Nu blir det lastbil här. Eller i morgon bitti när jag lämnar den här. Så ska jag fylla diesel från Circle K. Jag ska pumpa däcken med Circle K-luft. Och jag ska fylla på med spolarvätska från Circle K. Sen kan jag sova gott. Ingenting är öppet när man åker bil på, eller roadtrip i Sverige. Man ska behöva vara nere i Tyskland. Det är mycket bättre i Tyskland. Det heter det där Reeperbahn. Nej, vänta. Reeperbahn, där är man. Autobahn, inte Reeperbahn. Förlåt. Vad är Reeperbahn? Det är roligt både autobahn och Reeperbahn. Vi klarar det. Åkte 9 morse, 4. Härligt. Det är mysigt att komma hem den här tiden och krypa ner bakom Elona. Jag har varit ganska duktig på Instagram och skryta om hur jävla härligt det är på västkusten. Och, för jag har inte varit här så mycket. Ja, nu ska jag visa baksidan av det också. Och fy fan. Wow, vad hemskt. Fy fan. Usch, jag tror jag hyr bilen idag till, jag orkar inte åka och lämna den. Nej, idag lär vi genomföra det sista steget som jag berättar för alla här, men inte... Nu rullar vi in Circle K. Last diesel fill. Spola vätska ska jag köpa också. Helvete vad den piper i veko, helvete. Kuk i veko. Varför piper du för? Alltså, den är låst eller? Nej. Skitsamma, bra. Hej. Ja, Audin är död. Fan vilken rolig regnig hordag. Ja, nu tappar jag suger för allt det här. Bara så att ni vet, jag kommer inte göra något mer för att jag har varit skitirriterad. Audin är död. RS6an är död i batteriet så. Och det regnar. Varför ska såna här dagar alltid vara liksom så jävla dåliga? Det kan inte liksom vara sol och dött på en diesel. Finns det någon värre än såna här dagar alltså? Och Audin står batteridöd. En ny bil. I alla fall. Vet ni, tänkte, det finns en grej som kan rädda upp allt det här. En gourmetgrill som den heter på Circle K såklart. Fan, man känner sig som en jävla tjuv. När man går in här så står en stor jävla OKQ8-buss utanför. Jag tankar den här, köper korv här, snus och... Hela den här dagen är förstörd alltså. Först ringer hon och säger att Audin är död på batteri. Och sen så ska jag betala för hyrbussen. Jag har haft den i 1,5 dygn. 7000 kronor. Ja, 7000 har det kostat. Det är en hyra liksom. Men jag kunde ha köpt en pissäcklig jävla Renault-buss och liksom sålt den efter. Nu är det bara en sån här dag som... ni vet när allt bara går fel. Du vet, jag skulle gå in på macken för att lämna nycklarna till den där hyrbilen. Och dörrarna funkar inte, jag kunde inte komma in. När allt sånt bara händer på rad så här och det är sånt här väder ute, då tappar det fullständigt för hela dagen. Vi börjar om en annan dag, jag hatar den här skiten. Elona! Blir du sugen? Nej, inte. Kom igen nu går vi. Sängen här. Det är liksom magtröja. Lite kort. Försök inte dra ner. Men så länge den funkar så, alltså på dig så kan jag gärna ha den. Ja, om den åker av så. Ja, bra. Fan, det är ett sjukt material. Jag är till Göteborg. Elona ska dricka kaffe med en kompis. Ni vet hur de håller på. Så låter den så skönt. Den låter coolt i typ... en sekund. Ja.
Och det var enda gången den växlar så gled den ner lite. Ja, och nu är den under stolen. Hopp! Det har varit ett avbrott i filmen, ja. För nu lär vi ta... Man kan inte bara ha kul och kolla på de här videorna. Jag måste ta något som är viktigt också ibland. Den här videon är i samarbete med NordVPN. Som jag har jobbat med förr. Och jag gör det gärna igen. NordVPN är ju... Det heter appen. Och det är den snabbaste VPN du kan ha. VPN står för virtuellt privat nätverk. Du vet, ni är säkert som mig. Man trycker på länkar, laddar ner filer. Jag, och jag säger många av er, man har inte koll på hur man... Alltså varningstecken på nätet. Jag tror ingen av oss fattar hur illa utsatt man är. Folk vill komma åt den. Nej, men de snor dina kortuppgifter. Alltså dina personuppgifter, kortuppgifter, de tar det. Det finns ett sätt att skydda sig mot det och det är NordVPN. Det låter svårt det här med NordVPN, men det är inte det. Jag är sämst på sånt här. Det är därför jag behöver sånt här. Internet är en farlig plats. Man bara trycker igång sig, ansluter, sen är man safe. Dels från att de ska sno ens personuppgifter eller kortuppgifter, men som alltid man har varit rädd för att man trycker på en jävla sida som är farlig eller en länk och sen hips vips så är datan helt förstörd. Vad gör man då? Alltså då är det ju, det är ingenting man tar i tur med själv, då är det ju bara lämna in den eller elda upp den och köpa en ny. Förstår ni? Det är så i förebyggande syfte så det är så enkelt. Skaffa NordVPN och bara, då är du safe. När de lanserar Threat Protection som är ännu bättre och fungerar som ett antivirusprogram. Jag har haft det i snart 2 år skulle jag tro. Jag tycker ni ska göra det ni med. Jag vill inte att mina älskade tittare eller kompisar ska bli hackade på nätet och få det jobbigt. Det finns ju andra funktioner också, du vet. Vi har varit utomlands här några gånger i Låna. Vill fortfarande kunna titta på den där serien vi älskar här hemma. Men datan känner av att vi är utomlands. Pang, in på NordVPN, trycker in sig på kartan i det landet man är. Kan man se det? Eller om man är i Sverige och vill se någon annan serie som finns i ett annat land. Och det här funkar ju bra för sådana som mig och säkert många av er som inte fattar någonting av internet. Det låter svårt med allt sånt här VPN och Hayspace, men det är inte det. Så skaffa det. Så går ni in på min länk här nedanför. Skriver in min kod Marcus Dubois. Den kan Olle sätta här ovanför huvudet på mig. Och så prövar ni det. För att det är 30 dagars liksom... öppet köp eller vad ni kallar det. Så att tycker ni att fan, det här var ju inget bra. Ja, då kan ni ångra er inom 30 dagar och tänka. Men det är bra att ha för att förhoppningsvis så kommer ni inte märka av det så mycket för att vi ska ju bara skydda er. Tack NordVPN. Än en gång. Hejdå. Så här är det ju på västkusten att ena dagen kan vara så jävla kissigt så det liksom finns inte. Och sen nästa dag så är det helt king som idag. Så att redan nu så är det ju liksom upplagt för en King Kong-dag. Jag tänkte att nu när vi åker till Göteborg så kan vi svara på några frågor som man får rätt ofta om oss. Bara några få, för att jag hatar sånt här själv. Så att det ska inte bli långvarigt. Jag ställer dem och sen får... Jag tror du får svara på de flesta. Jag kan bara flika in och hjälpa till. Hur träffades ni? Jag skrev till han och ett halvår senare så sågs vi. Där var det. Klappade och glatt. Ja, det är egentligen som vi träffade. Men vad, nu sågs vi? Sen efter ett halvår ungefär så bjöd jag upp henne till Stockholm. Och hon flög dit och så umgicks vi i 2 dagar. Och sen har vi varit var på varandra varje helg typ. Ja, men då var det som vi aldrig gjort något annat. En annan fråga. Längdskillnad mellan oss. Jag är 1,68 och du är 1,90. Det här är kul. Hänger ni mest i Stockholm eller Göteborg? Jag vet inte. Alltså det har jag märkt att folk skriver till mig så här. De skriver som att jag bor i Stockholm. Jag fattar inte. Nu har jag inte varit i Stockholm på typ 3 veckor. Hur hittar man klitoris på sin partner? Jag har väl hittat den någon gång. Någon gång vill jag minnas. Ja, alltså det är ingen som är seriös med det här för det är pisslätt. Börjar man med hålet så håller du bara rakt norrut. Så har du den där ärtan. Samma, det är inte fråga Olle det här. Nej. Fråga Macke. Fått en fråga, jag la ut så här på Instagram och skrivställde era frågor. Då skrev ODZ, som ni, då alla vet vilka ODZ är. Har du prövat Eva någon gång? Sånt får man inte prata om på YouTube. Så vi... Sen det här är kul. Ja. Tankar om vad för bil det blir efter den här bilen. Det är mer på gång än vad jag trodde det skulle vara efter den här tiden med den här bilen. GT3 RS och... Mm. Men den andra bilen är ju... Urus. Nej. Nej men nu, jag skrev till min polare på BMW som jag köpte M2 av bland annat. Så fort M3 Touringen kombin går att beställa så ringer du mig för jag ska ha en. Här det var någon som skrev bara, bor vi ihop? Vart bor vi? Bor vi separat? Och sen på Körn nu så har jag
ja, men där har vi ett ställe där vi bor själva. Så att, ja. Ja, vi har faktiskt bott ihop typ varje dag i senaste 3 månaderna. Det här grejen att vi inte har något eget boende just nu. Jag har ju ett hus, men det är på väg att säljas. Men det här grejen att vi inte har något eget just nu, det känns bara som att vi är på rull då liksom. Vi är på väg någon annanstans. Så jag tror att hela den här sommaren i alla fall så kommer jag bara fara runt med henne. Då skulle det kunna bli att vi köper någon, eller hyr någonting i Stockholm. För att jag har en liten grej på G som jag vet inte hur mycket jag törs prata om det, men alltså jag har alltid velat gjort en podcast, så kan vi säga, och jag kommer göra det med någon eller några. Kiss. Som det ser ut, jag lovar inte det, men gå allt som det ska så går det i lås så att säga. Jag har behövt spendera ganska mycket tid i Stockholm och hon ska ju gå arkitektutbildning där, så att OnlyFans. Mm. Hur går det? Hur mycket har du tjänat? Ja, prenumerera på henne. Det är inte ovärt. Så hon kan vara med och hänga med mig. Det ska du veta. Nej, det är lite juicy. Mycket mer. Hon får inte lägga upp en halv tutte på Instagram. Den här dagen är det ju inte jättejobbigt att leva. Men igår var det. Men då sket jag allt istället. Nu är vi hemma igen i alla fall. Och nu ska jag sätta mig och mejla här i kalling här. Det måste man också göra som YouTuber. Folk tror att det bara är lek. Mycket pill faktiskt. Men det är massa som har skrivit till mig att ikväll i Göteborg så är det street race. Så att jag, det är svincoolt. Så jag tänkte jag ska försöka få med Ilona på det. Hon har ju aldrig sett något sånt där skit. Så att ja, så fort hon kommer tillbaka så ska jag först övertala henne om street race. Nu ska vi se om tröjan funkar lika bra idag. Äcklig. Vilket hopp! Åh, oh, så flög fan! Ja, fick luft. Nu ska vi in till Göteborg och vi ska åka på ett street race. Så vi ska försöka se det då. Sen direkt efter det så spelar bolaget på Trädgården. Så jag tänkte vi ska åka dit och hänga en sväng med dem. Det kan lika gärna sluta med att 1. Vi blir ingen race, vi missar allting. 2. Vi kommer för sent till bolaget. Så har det blivit förr. Men i alla fall, om vi kommer ett street race så ska jag vara tydlig med att jag gillar race, men jag hatar bilar. Det gör jag verkligen. Jag vet inte, det är en riktig hatkärlek. Folk! Ska jag säga åt dem. Jag ska flytta mig. Jag bara, det är väl på tiden. I år, han satt idag och facetimade med en jävla kusin från Turkiet. Vet du vad han säger åt mig? Att jag var nonchalant. Kom med han här. Jag såg fartrykterna, då blev jag ännu mer säker. Men 99, det är inte det här. Nej. Nej. Men jag säger det, jag vågar nog säga det ändå, att tänk på hastigheten. Ja. Det är bra. Körkortet då. Har jag fått det tillbaka? Ja. Jag tyckte du sa, ville ha körkortet också, men det... Ja. Har du körkortet då? Ja. Det är värsta snut... Jag någonsin har träffat. Jag trodde helt ärligt att han skulle ha en autograf. Jag har ingen mot poliser, men jag förstår att de får ett dåligt rykte när det är en sån där jävla gris. Och deras jävla makt, de missbrukar sin makt så här. Nu kom de fram, vi står och tankar på macken. Så kommer han fram rullande sakta, ställer sig en bit framför min bil. Och då går du in för du frågar mig om jag vill ha en dricka. Och jag bara, ja, men köp en Nocco. Så du börjar gå inåt, då ropar han på dig. Kom tillbaka här. Kom tillbaka här. Varför går du ifrån en polis för? Och jag bara, men hon såg väl inte dig, ta det lugnt så här. Så då började jag säga direkt så här bara. Sen började han, det var ju typ som att han var påtänd. Han bara, ja. Hur kom du hit? Och sen började han så här. Jag bara, det är min bil och det är min flickvän. Han bara, det var inte dig jag frågade. Jag bara, ja, men sen bara liksom. Ja, men så här. Och sen vet du vad han säger åt mig när du går in då? Nej. Då säger han, vet du är väldigt nonchalant mot mig, så här är man inte mot en polis. Av 50 stopp så är det ungefär en som är så här nonchalant. Jag bara, ja, vet du vad, jag kan säga att de flesta människor som känner mig vet att jag är världens snällaste. Men om en polis kommer fram till mig och beter sig som du gör, ingen. Vad tror du? Vem skulle vara trevlig tillbaka? Jag hatar poliser som tror de kan bete sig hur som helst och bli bemötta hur som helst. Jag såg en sån här bil liknande, skulle ni kunna säga till 90% säkerhet, och det gick ungefär i 160 km i timmen på 70-sträckan där. Jag bara, okej, har ni lasrat mig eller någonting? Han bara, nej, jag kan inte helt och hållet säga att det var du, men jag tror det. Jag körde bredvid mig här, så sa han bara, rulla upp bredvid mig här precis när jag hade hoppat in i bilen, så sa han, du,
Nu när jag ser baklyserna på bilen kan jag nog säga att jag till 99% säkerhet vet att det var din bil. Alltså, jag gillar poliser. Jag har ingenting emot poliser, men jag har stött på det här ett fåtal gånger. Det är väldigt ovanligt, ska jag faktiskt säga, för jag har blivit stoppad många gånger, att det är väldigt ovanligt att poliser är sådär otrevliga. Och han förväntar sig att jag ska vara trevlig tillbaka. Det kan han fetglömma. Förföljer de mig? De ligger bakom mig. Ja. Ja, du, snuten kom nu. Ja, jag förstod det när alla började röra på sig. Men de kör ju för fullt. Ja, fast det är nog bara de sista. Eftersom alla sticker, det är så när polisen kommer. Ja, det är inte bara så att de ska byta plats nu då? Eller de kör här hela tiden om det är så att... Ja, de byter plats hela tiden under kvällen liksom. Det ligger så att tålingen sig upp. Jävlar, rockrum. Jag trodde ni var på Avenyn och söp. Hej, tjena. Tack, det är lite läskigt. Marcus! Vad fan, du bara... Nej, men jag är inte bara naturligt. Nej, hon har börjat köra mig i solarium. Vad fan, du? Dive! Ska jag göra det? Dive, va? Första gången någonsin, alla kommer bara skingra sig. Alla bara försvinner. Herr Ober! Kom igen nu! Det är beställt, ska vi åka med han? Han hade inte lätt. Det är sant. Det är inget jag ska skratta åt. Nu är alla samlade. Nu är det. Hörru! Lägg dig bort den bilen. Han har kniv också. Har du kniv? Jag har kniv. Håll dig upp med mig! Jag tror att jag är bättre, inte särskilt bättre, men snart är jag som är.